Det blev min slag till. Jag jobbar på SIA. Ja. Spårledningen på vägen börjar precis där. Ja. Men vi väntar på, han håller på att ta in det andra tåget först. Jaha, var det så det var? Tomme. Okej. Okay. Så att det här är sin djupsatt där skåpet som vi gjorde några veckor sedan. Jag tänkte att det var någon strul med signalen. Nej, titta, här kom det. Ja, det är så. Vi kan fråga från kompisar, hur många växlar var det? 36. Va? 36. Förra barnchefen. Nej, det här. Alltså, fyra. Fyra, ja, okej. Okay. Är du förra? Ja, är du barnchef? Ja, kör du Mats? Ja. Först. Ja, Mats är inte barnchef, han är ställföreträdare. Han var ställföreträdare under min tid också. Ja, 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 okej. Okay. Sen var Martin... Så sakta nu. Ja, vet. Sen var Martin som var tågchef i lämna på barnchef och nu är det Christian som är barnchef. Ja, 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 ja. Den här jag jobbade en dag förra året eller för två år sedan. Jag ringde varandra och gick förbi. Vi kör för fort igen. Han skulle jobba danska med bussen. Ja, det är dansläger. Dansläger? Ja, han ska inte hålla på och kursa så mycket. Han ska hålla på och rodda. Hålla på med infrastrukturen och hålla på och mecka och mickla. Teknisk problemlösning. Ja, ja, ja. Jag frågade honom om vi skulle åka här med kompisar och åka och sånt där. Det skulle vara här på den här katastrofen, men det skulle vara inte... Man var tvungen att prioritera också. Nu får ni kliva över hytten den istället. Ja, vi gör det. Tog inte här en god sovet. Nej, han är inte här. Så vi har prioritering, men han är inte ändå här. Fint. Nu bara vänta på god sovet.